Bara inte. Jag ska inte ha för mycket smör för att då Det är han med. kanske, ja precis, då vill han inte ha mitt. Det lyckas. Jag tror inte det går. Du måste stoppa den. Han kastar den. Kör du? No. Håller på och nyser fortfarande. Få bort affär. Du behöver inte vara här. Sitter. Håll i honom nu då, så att han tycker inte det där är så kul. Nej. Den ska längre in alltså. Ska jag hålla honom? Nej. Jag kan själv. Det är så här. Nej, det gör inte alls det. Nu tycker jag. För den egen skull du. Lite. Jag kan göra det, så filmar det. Ja, det var inte kul. Nej. Jag ska hämta en annan sked. Pausa. Blir man det? Ja, men stäng av. Nej. Det blir inte kul. Lite. Lite. Ska jag hålla i? Nej, jag kan försöka. Ja, han tycker inte det är kul, men han måste ju ta det. Svalan. Mm. Bra. Bra lyfthand. Är du säker? Nej. Gjorde han inte det? Nej, den var kvar på skeden. Men nu tog han den. Bra. Tutti.